Skulle du kunna berätta om väldigt så här bildligt den här scenen när polisen rider in, kunde berätta så här minuterna innan sen vad som hände? Ja, jag stod ganska centrerat i folkmassan lite längre fram och stod med kamrater, det var god stämning och ja, vi försökte liksom hålla peppen uppe hos varandra och vara ett stöd liksom och så. Och ja, så började det liksom ljudnivån öka i samband med att nazisterna började hålla sitt tal. Och då när folk stod och vickade lite med kravallstängslet och så här hoppade på det för att det skulle höras, då kom poliserna inridande från min vänstra sida och alltså jag var tvungen till att hoppa undan. Och det var alltså som sagt en riktig tur att jag lyckades göra det, för att de kom. Det var liksom som de var rakt emot mig. Det var inte alls att de försökte knuffa undan mig eller något sånt här, utan de siktade liksom. Och jag har varit på demonstrationer förr där man sedan har hävdat att det varit hetsk stämning. Men jag har aldrig någonsin sett polisen bete sig så här. Jag är chockad, verkligen. Riktigt chockad. Jag skakar faktiskt lite fortfarande, känner jag. Mm. Vad skulle du vilja fråga polisen om du fick möjligheten? Varför de gjorde som de gjorde? Alltså, och varför de som individer inte vägrar att skada andra människor? Det är den frågan jag kräver av polisen. För jag som individ, jag hade vägrat att skada en annan människa. Men det gjorde inte de idag. Tycker du att demonstranter hade del i skulden då det kastades en del flaskor och bengaler? Och... Nej, inte i detta läget. Jag har som sagt varit i demonstrationssituationer för där det har kastats lite plastflaskor och korkar och så på polisen. Som det gjordes idag också. Och... jag ser inte det som någon anledning att bruka våld som skulle kunna vara dödligt. Och jag skulle aldrig kunna ställa mig bakom det. Kan inte. Kommer du att göra en anmälan mot polisen? Nej, det kommer jag inte göra. Den tilltron till det väsendet har inte jag längre, att jag kan känna att en polis kommer döma en annan polis idag. Efter det som har hänt. Det tror inte jag längre. Tyvärr. Det är mycket hopp som har fallit idag för min del faktiskt.